Hej hej! Idag har jag tänkt att tipsa om boken Future av Dmitrij Glukhovskij. Han är känd för att ha skrivit Metro-serien tidigare, känner några sci-fi-entusiaster kanske till. Den här boken utspelar sig i ett framtida Europa där mänskligheten har hittat ett botemedel mot åldrandet. Så det har ju lett till att jorden såklart är akut överbefolkad. Och barnafödande är väldigt strikt reglerat. Du måste registrera dig hos staten för att skaffa barn. Och då måste du gå med på att själv dö, få en åldersspruta som gör att du börjar åldras igen. En del människor är ju såklart inte okej med det här, utan de skaffar barn ändå. Och huvudpersonen i den här boken är polisman 717 som har till uppgift att leta upp illegalt födda barn och ta dem ifrån föräldrarna så att de kan fostras av staten. Och han blir indragen genom sitt arbete i en konspiration när han är en rebellgrupp på spåren som visar sig leda upp till samhällets allra högsta nivåer, och det de planerar där, samhällseliter, kommer att liksom omforma världen för evigt om de lyckas få igenom det här. Så en bra dystopisk sci-fi historia men slutar ändå hoppfullt, och till alla som uppskattar sci-fi och lite mer så här galen framtidsteknik så kan jag varmt rekommendera Future. Tack!